uppgift nummer två. Så jag skulle beräkna x upphöjt till 2, därmed x dx. Här har vi 0 och från 0 till 1. Så har vi x upphöjt till 3 dividerat med 3, därmed x upphöjt till 2 dividerat med 2 från 0 till 1. Vi har x till båda, så 0 har ingen betydelse just nu, så har vi en tredjedel, därmed en halv. Förlänger vi med 2, med 3, med 3. Så har vi 2/3 delar, därmed 3/6 delar. Så får vi 5/6 delar.